Välkomna till Torslund Kagge i Högsjö. Hur kommer det sig att du är tunnbindare? Ja, det var en fix idé. Vi fick ett erbjudande i skolslöjden i nian att tillverka precis vad vi vill under en hel termin. Jag ville vara ensam om något. Idén trätunna dök upp. Men när jag föreslog det för min lärare sa han bara kort att det får du inte. Det kan du inte. Har jag sagt att jag ska göra en trätunna så ska jag göra en trätunna. Nu har det blivit snart 26 år med bara trätunnor. Efter 24 års verksamhet var vi väldigt trångbodda och sökte runt efter lokaler och hittade den här till salu. Och det här är mer lokaler än ett företag som oss kunde drömma om. Till råga på allt så har vi fått ett otroligt fint välkomnande. Och vad är det du gör av dina tunnor? Ja, vi gör inte så mycket av tunnorna utan vi tillverkar tunnorna från stock till färdig tunna. Sen provar vi ju även våra fat för lagring av såväl sprit som vin för att påvisa vad våra fat kan bidra med. Och det är svensk ek som du bland annat gör? Ja, svensk ek är ju kärnan i det hela. Jag hävdar ju det att ska man göra en dryck i Sverige och kalla den svensk så bör den ändå lagras på fat av svensk ek. Och här står vi i Ekliggarnas sal. Det är ett samarbete med Spritmuseum i Stockholm. Deras ekliggare har vi fått uppdrag att flytta hit, ställa upp och lagra dem här i minst 10 år. Och visa dem för besökare. Ja, vi kommer från 26 april att ha öppet här på lördagar mellan 10 och 14. Både möjlighet att gå in här i Ekliggarnas sal och hälsa på kungarna. Och även fabriksförsäljning. Med de här handverktygen så började jag 4 år heltid. Lärde mig grunderna och avlagt gesällprov med den tunnan som är lite annorlunda i formen. Här med handverktyg så låg jag på en 30-40 timmar på att göra en tunna. Och in i fabriken så gör du det på? Ja, vi måste under dagsverket i industriell produktion. Man avverkar en 150-årig ek. Klyver upp till tårtbitar, tar ut ämnen där fibrerna följer det kluvna snittet, lagrar ämnena ute i 2 år. Därefter formar man tunnstavar, konkava, konvexa, smalare i båda ändar och lite lagom vinkel. Plockar ihop dem till en spretande tunna, värm den över öppen eld, böj ihop den, rostar den, fräs spår för bottnarna. Lätta på ett band, lägga i en botten i var ände, slå ihop, banda. Den är klar. Ja. Här har vi vår fabriksförsäljning. Det här är allt ifrån begagnade vinfat som kommer ner från Sydeuropa till våra egna ljusa, nya byttor i svensk ek. Så önskar man sig en trätunna, då har vi den här.